alla de, ingen glömmer, ingen glömd, och speciellt Hans Bosma som har legat bakom alltihopa och hjälpt dig kolossalt. Det är Eva Hallbäck och det är Carina i banken, Pers Sparbank. Hon var här och tittade och bara några veckor efter så fick vi ett stort bidrag på oss i bistånd. Så det är Carina och banken som har stöttat oss och de ska ha speciella tack. Ja. Allt. Det står ju i tidningar och det är så här jättebra. Och sen när det gäller inriktning av det här, då har Håkan själv bestämt vem som ska inviga det. För det ska vara en infödelsesbo med barnasinnet kvar. Och vem tror ni då det är? Då ser man det här. Tack så mycket. Tack. Mina damer och herrar. Ladies and gentlemen. Meine Damen und Herren. Mesdames et messieurs. Det är en stor ära och en stor glädje för mig att få vara här idag och inviga Eslövs nya fina leksaksmuseum. När jag var liten, eller jag kanske ska säga yngre, för att jag är fortfarande rätt liten, så försökte jag starta min egen leksakssamling. Det började med att jag gick ner till leksaksaffären här nere i centrum och köpte en Stjärnornas krig-figur, Darth Vader, och jag gick hem och öppnade paketet och jag kommer fortfarande ihåg hur den luktade, att den luktade lite spännande, lite plast, lite framtid. Och så vände jag på sidan av boxen och där fanns alla andra figurer man kunde samla. Och jag bara visste med en gång att jag vill ha allihopa. Jag vill ha varenda en av dem. Så jag började göra listor på vilka jag skulle köpa och sen så samlade jag pengar i ett kuvert. Och jag kommer ihåg att min mamma var väldigt kritisk. Hon sa 30 kronor för en bit plast. Men då kan jag informera min mamma om att de här figurerna hamnar på museum idag. Och en del av dem är värda upp till 3000 kronor. I alla fall, och jag samlade de här figurerna och jag brukar ställa dem på en hylla där hemma. Och så skrev jag namnen under på vad de hette. Och den här samlingen den växte och växte. Sen så tyvärr så rann den ut i sanden lite grann, för jag vet inte riktigt varför jag slutade samla. Men sen finns det ju de som aldrig slutar samla. Och tur är ju det, för att det är därför vi är här idag. För Håkan Sundberg och hans pappa Stig så började hela tydligen med ett grönt Märklin-tåg, ett lok. Och idag står vi här 55 år senare och inviger Eslövs nya fantastiska leksaksmuseum. Ett plats som jag är helt övertygad kommer att bli ett ställe som kommer att skänka glädje åt många människor för lång tid framöver. Folk i alla åldrar från 9, 19 till 90, kanske 190, jag vet inte. Jag tror alla som kommer hit kommer lämna det här stället med ett stort leende på läpparna. Det har i alla fall jag gjort. Och det intressanta är, ja, mina gamla Stjärnornas krig-figurer, de är här, några stycken av dem. Inte mina privata, men liknande. Och därutöver finns det många andra. Ni kommer snart att se. Det finns över 400 Barbie-dockor, det finns smurfer, det finns Playmobil-figurer, 9000 tennsoldater och Lego. Jag har inte sett så mycket Lego utanför Legoland, kan jag säga. Och då har jag inte ens börjat nämna modelljärnvägen. Modelljärnvägen den är helt makalös. Ni kommer se den när jag såg den första gången. Jag tappar hakan. Nästan bokstavligt talat, inte riktigt. Den sitter kvar. Det är helt fantastiskt. Och man kan inte låta bli att bli enormt imponerad på all den omsorg, all den kärlek och alla de tusentals timmar arbete som har lagts ner på den här modelljärnvägen. Och så passande det är
dessutom att Eslöv ska få en som kanske förmodligen är en av Sveriges absolut finaste modelljärnvägar. I och med att det var järnvägen som en gång startade hela Eslöv, bara några 100 meter härifrån. Och jag har skrivit lappar, jag vet inte varför, jag tittar inte på. Men jag känner mig som kungen, så jag säger, nu vänder vi blad och går vidare. Men jag ska inte säga det. Nu. Och jag är övertygad om att det här stället, det kommer att bli en fantastisk turistattraktion för Eslöv för lång tid framöver. Och jag är säker på att folk kommer att resa långväga ifrån för att komma och titta på den här modelljärnvägen. Det kommer att komma leksaksentusiaster säkert från hela världen. Så därför säger jag, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, mesdames et messieurs. Ja, jag är beredd. Senores y señoras, mina damer och herrar, Shinshi Shukuyu. Det är japanska, jag har pluggat. Härmed, denna lördag, den 16 april, förklarar jag Eslövs leksaksmuseum för invigt. Tack ska ni ha och lycka till!